Hej och välkomna till avsnitt 165. Idag börjar vi med Försvarsmakten. Mycket tjat med de här myndigheterna gör drabbas av. Och jag har äntligen fått då ett beslut från Försvarsmakten och det är daterat den 13 mars 2024. FM 2024-7640:4. Beslut om utelämnande av allmän handling. Bakgrund. Du har den 4 mars 2024 inkommit med en begäran om att få ta del av alla, inte allmänna handlingar och även de sekretessbelagda allmänna handlingarna Försvarsmakten och militära underrättelse- och säkerhetstjänsten kan antas ha gällande min pappa Dan Myrberg. Försvarsmakten meddelade dig den 7 mars 2024 att myndigheten i enlighet med tryckfrihetsförordningen endast prövar utelämnande av allmänna handlingar samt att utöver de handlingar som du själv har skickat till Försvarsmakten som innehåller namn eller andra uppgifter om din pappa förvarar Försvarsmakten inga andra allmänna handlingar som motsvarar din begäran. Försvarsmakten meddelar dig samtidigt att Försvarsmakten i övrigt med hänvisning till sekretess varken kan bekräfta eller dementera om några allmänna handlingar som motsvarar din begäran existerar vid MUST. Försvarsmakten upplyste dig också om möjligheten att begära ett överklagbart myndighetsbeslut. Du har därefter återkommit med en begäran om ett myndighetsbeslut och därvid efterfrågat svar på följande frågeställning. Om min pappa var involverad i någon form av militär, civil underrättelse och säkerhetstjänst inom Försvarsmakten. Myndighetens bedömning. Rätten att ta del av allmänna handlingar enligt tryckfrihetsförordningen avser endast allmänna handlingar. Av denna anledning bedömer Försvarsmakten att det inte finns en skyldighet att pröva ett utelämnande av det som du tidigare har benämnt som inte allmänna handlingar. Försvarsmakten bedömer även i och med din mer specificerade frågeställning att frågan om din pappa arbetat med någon form av underrättelse och säkerhetstjänst vid Försvarsmakten kan besvaras. Efter sökning i Försvarsmakten samt MUST-arkiv har myndigheten inte kunnat hitta några allmänna handlingar som visar att din pappa har arbetat med underrättelse eller säkerhetstjänst åt MUST eller någon annan del av Försvarsmakten. Det finns alltså inte någon allmän handling som förvaras av Försvarsmakten som motsvarar din begäran. Mot denna bakgrund meddelar Försvarsmakten följande. Beslut. Din begäran avslås eftersom det inte finns någon allmän handling som förvaras hos myndigheten som motsvarar din begäran. Detta beslut har fattats av ställföreträdande chefsjurist Helene Arango Magnusson. Och det här är då mycket av det jag försöker visa er och jag försöker visa rättssystemet, rättsväsendet i Sverige. Det är ju så här, i och med att i Sverige den största humanitära demokratiska rättsstaten i hela världen så är väldigt mycket hemligstämplat, det vill säga inte allmänna handlingar. Och Sverige enligt paragraf 1 i regeringsformen, all offentlig makt utgår från folket. Nu är ju ingenting offentligt i Sverige eftersom det är hemligt. Och i och med att det är hemligt så får jag inte veta om min pappa har dött, om han befann sig på båten, om han försvann, om han har överlevt och lever i något annat land, om han har dött nu, om han är begravd någonstans eller om han inte är begravd. Alltså jag får inte veta ett skit om min egen pappa på grund av att den humanitära stormakten, demokratiska rättsstaten Sverige sekretessbelägger allt för mig vad gäller min pappa. Och det är det här som vi måste förstå, att det här är ju en form av diktatur. Man får ju inte veta något om sina egna barn eller föräldrar om det är så att de är inblandade i något som då kallas rikets säkerhet. Och det är det jag menar med allting, att man har inte rätt att överklaga
att man inte får ta del av sekretessbelagda handlingar. För det har vår diktator, det vill säga regeringen, beslutat. Att folket får inte överklaga någonting. Folket ska acceptera det diktatorn, vår regering, säger. Och så är det med det, så att säga. Och det är det här vi svenskar borde få veta. Det här borde kungen, statsminister, talmannen gå ut i Sveriges Television, alltså i statlig tv, och berätta för oss. Att vi ska inte tro att vi lever i en demokratisk rättsstat. För det gör vi ju inte. Det är ju ett bedrägeri. Vårt styrelseskick har ju varit ett bedrägeri, alltså en mörkläggning av den verkliga diktatorformen som vi egentligen lever under. Och det här har mörklagts för oss i över 200 år. Och det är det jag visar. Det går inte att säga emot mig eftersom jag har alla bevis. Jag får ju inte veta vad min pappa råkade ut för, trots att jag är hans närmaste anhörig. Och det är det här jag försöker även visa för polisen och åklagarna. För jag skickar ju kopior på allt jag gör. För de kan ju inte leva i förnekelse. Riksåklagaren, rikspolischefen och alla domare och åklagare, poliser, allihopa i hela Sverige sitter och lever i förnekelse. Och tror att vi har ett fungerande rättssystem. Vi har ju inte det. Vi har ju inte något fungerande rättssystem. Ska vi vara ärliga, har vi ingenting som fungerar i Sverige. Och det är därför också jag tror att vi är under förmyndarskap just nu. Jag tror Sverige är en stat i totalt förfall. Vi har tappat hela vårt våldsmonopol. Och det här beror ju på att själva monopolet på våldet, det sitter hos vår regering och riksdag. Det är de som har monopolet på våldet. Och med den här korruptionen vi har genom hela statsapparaten, så får ju regeringen göra precis vad de vill. De bestämmer allt och det är de som har all makt i Sverige. Vi har ju ingen maktfördelning. Och därför kan det ju inte hålla längre. Det har rasat. Alltså staten har rasat. Och därmed tror jag då att vi är under förmyndarskap. Det är någon som håller koll på oss just nu. Jag hoppas i alla fall att det är så. Det är ju vår enda räddning. Så här kan ju inte en stat fungera. Och den här staten, Sverige, kan vi inte lämna över åt kommande generationer på det sätt som den är utformad idag. Sverige måste ändras. Alltså grundvalarna, våra grundlagar, våra lagar och förordningar måste fallera totalt. Och så får vi bygga upp allting på nytt. Och det är det jag hoppas att jag har hjälp inifrån från åklagarmyndigheter och poliser. Även om det känns trögt just nu. Jag känner mig väldigt, väldigt ensam. Men jag kämpar vidare och hoppas att jag får upp mina frågor i högsta förvaltningsdomstolen. Och sedermera också i högsta domstolen. För då kan vi få någon ordning på det hela. I och med att jag tror att jag har folk med mig på insidan av statsapparaten. På insidan av rättsväsendet. Så tänker jag att trots att jag har hållit på sedan 2020 och gjort allt det här i flera svängar. År 2020, 2021, 2022, 2023. Så ger jag mig inte. Jag ger mig på ett en gång till. För den här gången tänker jag att förhoppningsvis är det någon som har någon förmyndare, överförmyndare. Som har tagit över Sveriges förvaltningsdelar. Och förhoppningsvis då högsta förvaltningsdomstolen. Så jag ger mig på det igen. Jag sänder här till kammarrätten i Stockholm. Härmed överklagar jag Försvarsmaktens beslut FM 2024-7640:4 daterat den 13 mars 2024. Beslut om utelämnande av inte allmän handling och sekretessbelagd allmän handling. Jag överklagar beslutet om att jag som dotter till min pappa Dan Myrberg inte får ta del av inte allmänna handlingar, liksom inte heller de sekretessbelagda allmänna handlingar jag antar att Försvarsmakten har om min pappa. Jag anser att jag som närmast anhörig, dotter till min egen pappa, ska ha rätt att få veta vad pappa råkade ut för i samband med en arbetsplatsolycka, Estonia-händelsen. Han drabbades av den 27-28 september 1994, vilket gjorde att han omkom eller försvann. Vilket i sig ledde
ledde till att jag fråntogs min rätt att få honom omhändertagen och till och med förbjöds att omhänderta honom själv, så att jag kunde få begrava honom enligt mina kristna värderingar. Jag anser, som dotter till min pappa, att jag ska ha rätt att få veta om min pappa var involverad, arbetar med någon form av civil, militär, underrättelse och säkerhetstjänst inom Försvarsmakten. Vilket kan ha lett till att pappa omkom eller försvann i samband med arbetsplatsolyckan, Estonia-händelsen. Han drabbades av på sin tjänsteresa utomlands. Jag vill att beslutet ska ändras till att jag som dotter till min pappa ska få rätt att få ta del av både inte allmänna handlingar, liksom sekretessbelagda handlingar gällande min egen pappa. Jag anser att jag som dotter ska ha rätt att få veta om min pappa dog eller försvann. Jag anser att jag som dotter ska ha rätt att få veta vad min pappa råkade ut för, varför han råkade ut för detta som gjorde att han dog eller försvann. Jag anser att jag som dotter ska ha rätt att få veta vad min pappa hade för uppdrag att utföra i samband med Estonia-händelsen som gjorde att han dog eller försvann. Vidare anser jag att jag ska ha rätt att få begrava min egen pappa. Om svenska staten anser att min pappa tillhör svenska staten och inte mig, så vill jag veta varför svenska staten anser att min pappa tillhör svenska staten och inte mig. Stockholm den 14 mars. I rättvisans och sanningens år 2024. Åsa Myrberg. Jag skickar också till Säkerhetspolisen. De har ju sagt att inte pappa har någon egen mapp eller akt eller vad det heter liggande hos Säkerhetspolisen. Men eftersom alla ljuger så kan ju Säkerhetspolisen också ljuga. Så jag skickar till dem också. Säkerhetspolisen Stockholm. Hej! Jag begär att få ett överklagningsbart beslut om att jag inte får ta del av inte allmänna handlingar eller sekretessbelagda allmänna handlingar gällande min pappa Dan Myrberg, om han på något sätt var involverad i någon form av underrättelse och säkerhetstjänst. Så får vi se om jag får något överklagningsbart beslut hos Säpo också. Sen kan det ju finnas en gäng fler underrättelse- och säkerhetstjänster i Sverige. Det fanns ju tydligen hur många som helst. Men det här är de jag vet och det är de här då jag börjar hela med. För jag vet ju att Estonia-händelsen är någonting som handlar om Försvarsmakten. Och jag vet att det handlar om rikets säkerhet. Och Försvarsmakten är ju Försvarsmakten och rikets säkerhet är ju Säkerhetspolisen. Så därför antar jag att om min pappa är inblandad, involverad i det här, den här händelsen, så tänker jag att det borde vara genom någon av de här myndigheterna. Men det vet jag ju inte. Jag har ingen kontroll på säkerhets- och underrättelsetjänst. Men jag startar med de här så får vi se. Har ni förslag på fler säkerhet, fler underrättelse- och säkerhetstjänster? Så jag har ju också fått ett överklagningsbart beslut från FRA. De håller också på med sånt här. Frågan är hur det är med FMV. De vägrar ju att svara. De får jag nog polisanmäla tror jag. Och så tittar vi på Skatteverket. Jag säger Skattemyndigheten men det kanske hette förr i tiden. Men det här heter nu då Skatteverket. Jag har ju fått veta av Skatteverket att det är Rikspolisstyrelsens identifieringskommission som har identifierat min pappa och tydligen sett att han är död. Och det är väldigt intressant om det är så. Då kanske han till och med är begravd någonstans i Sverige fast jag inte får veta det. Det hade ju varit helt otroligt. Men vi får se. Då svarar Tilde Jansson. Hej Åsa! Det här var igår den 14 mars 2024. Jag kontaktade en som arbetar i Skatteverkets arkiv gällande akten, det vill säga akten om min pappa. Svaret jag fick var att Skatteverket levererade alla folkbokföringsärenden för Skattemyndigheten i Stockholms län 1991-2003 till Stockholms stadsarkiv på hösten 2021. Det som vi har levererat till Riksarkivet är enbart Riksskatteverkets äldre arkiv. Som jag förstår det rätt ska det ligga hos Stockholms stadsarkiv. Med vänlig hälsning till Tilde Jansson. Okej, så här dyker det till arkiv upp då som kallas för Stockholms stadsarkiv. Och vad är då det? Hur många arkiv har vi i Sverige?
Jag skickar frågan vidare till Ulf Jönsson på Riksarkivet. Ulf Jönsson svarar då så här, redan dagen innan faktiskt, för han såg ju våran konversation. Jag tolkar beskedet från Skatteverket nedan att det kan röra sig om arkivet efter Skattemyndigheten i Stockholms län. Det finns hos Stockholms stadsarkiv, men du ställer din fråga via detta formulär till Riksarkivet. Så att Riksarkivet har då Krigsarkivet, Arningarkivet, Stockholms stadsarkiv. Ja, hur många arkiv har Riksarkivet och hur bökigt verkar alla arkiv vara? Och varför finns de ens när man inte ens en gång behöver överlämna sitt material till arkiven? Då kunde man ju bara bränna upp allting om man kände för det, tänker jag. Och det här med sagolandet Sverige som vi bor i, det här är något av det mest patetiska, sorgliga. Det är våra myndigheter som alltså inte någon behöver bry sig om egentligen. Det känns som vi har så mycket, vi ska låta så duktiga och humanitära och ordentliga. Och vi har olika arkiv och vi har hit och dit och dit och hit. Men det är ingen som behöver följa de här lagarna. Eller det är inte en sån lagar, det är bara tolkningsfrågor allting handlar om. Om man vill lämna över sin arkiv så kan man göra det. Vill man inte så kan man elda upp dem. Hela Sverige verkar bestå av sånt här. Det finns ingen ordning. Det finns ingen som har ansvar. Det finns ingenting. Man kan göra som man vill med i stort sett vad som helst. Utom vi då, folket. Vi måste ju följa lagarna. Men myndigheterna verkar ju få göra precis som de vill. Och det är väl det som är konstigt med sagolandet, att allt är ju som en saga. Myndigheterna är ju också som någon form av sagor med någon generaldirektör som sitter och hittar på någonting som ingen behöver bry sig om. Det kostar bara massa pengar totalt i onödan allt det här. Jag förstår inte vem som har hittat på svenska systemet. Det är rent ut sagt bedrövligt. Men då skriver jag så här till Ulf då på Riksarkivet. Hej Ulf! Tack för länken, men jag vill inte gå den vägen eftersom jag anser att jag inte ska behöva betala för att få reda på min pappa dog och hur han dog. Det arbete jag själv tvingas utföra på grund av att min pappas död eller försvinnande inte får utredas av det svenska rättsväsendet är egentligen inte mitt problem. Det är svenska statens problem eftersom det är svenska staten som mörklägger min pappas död eller försvinnande. Det är ju inte jag som ska tvingas utreda mörkläggningen av min egen pappas död. Det ska ju polis, åklagare och domare göra. Jag har dessutom redan under 30 år tvingats betala genom mina egna skattepengar mörkläggningen av min egen pappas död eller försvinnande. Jag vill inte betala ett öre mer. Jag vill alltså bara få veta när pappa dog, hur han dog och så vill jag begrava honom. Kan ni hjälpa mig med detta utan att jag ska tvingas betala för det? Vänligen Åsa. Hör ni hur sinnessjukt det här är? Rättssystemet i Sverige får inte utreda om min pappa dog eller försvann. De får inte utreda varför jag inte får begrava min egen pappa. Och dessutom ska jag sitta och utföra alltså utredningen av en 30 år lång mörkläggning. Likasom att jag sitter och utreder en mörkläggningen av svensk statsskick som har pågått i över 200 år. Det är sinnessjukt. Jag är en vanlig dotter som vill begrava min pappa. Finns det ingen jävel i hela statsapparaten som fattar det här? Alltså det är så sjukt. Så det är inte klokt. Alltså jag blir så förbannad. Och det här skickar jag då till poliser och till åklagare, för poliserna och åklagarna ska inte sitta och förneka verkligheten. För hur mycket de än blundar så är det så här det går till i Sverige. Och de ska skämmas ärslet av sig för att de inte gör någonting åt det här. Och så får jag då ett svar från en av de nyttiga idioterna inom åklagarmyndigheten. En kvinna som påstår att hon är krigsbrottsåklagare och ska utreda juridiskt då, Estonia-händelsen. Men hon gör ju inte det. För hon får ju inte göra det. Eftersom det lyder under abolition. Och hon har inte ens en gång civilkurage att stå upp för vårt eget rättssystem. Vad är det för skit rent ut sagt? Vad är det för människor som är tillsatta i åklagarmyndighet och polismyndighet
som inte ens har normalt civilkurage att göra något åt eländet. Caroline Wesslander svarar så här. Hej Åsa, jag har fått detta mejl tillsammans med flera andra mottagare. Jag kan för egen del svara att jag tyvärr inte har tillgång till de handlingar du tycks efterfråga och att jag inte heller kan hjälpa dig att få tag i dem utan att betala den kostnad som regelverket föreskriver. Ja men var snällt då, Caroline Wesslander. Vad är det här för svar? Och varför svarar människan? Hon är åklagare, hon är krigsbrottsåklagare i Sverige. Hon sitter och rullar tummarna och tycker, vad betalar du nu? Hon har inte ens ångest för att jag som utreder en 30 år mörkläggning och en 200 år lång mörkläggning. Hon tycker det är helt naturligt. Men hon som har lön, hon gör ingenting. Men jag som inte har lön med en fattig pension, jag ska utreda allting. Man blir förbannad så att det räcker att bli över. Och bara för jag är så förbannad så svarar jag också, fast jag vet att det är totalt meningslöst. Jag tänker ibland att det här blir på något sätt som en dagbok över mitt liv just nu. Vad jag sitter och håller på med. Och då svarar jag till kärringen, får man säga så. Hon är ju yngre än vad jag är, men jag blir så förbannad. Hej Carolina. Kan jag då även tolka ditt svar att du anser att det är helt okej att jag personligen får göra det arbete som du som anställd inom åklagarmyndigheten vägrar att utföra? Kan jag tolka ditt svar att du anser att jag personligen ska tvingas sitta och utreda den 30 år långa mörkläggningen av vad min pappa råkade ut med i samband med Estonia-händelsen helt utan lön och hjälp? Bara för att du och dina gelikar inom svensk rättväsende uppsåtligt har mörklagt allt gällande Estonia-händelsen under snart 3 decennier istället för att göra det arbete ni anställda och har lön för att göra. Det vill säga utreda denna vidriga 30 år långa mörkläggningen i domstol. Kan jag då tolka ditt svar att du anser att det är helt okej att jag har tvingats betala genom mina egna skattemedel den snart 30-åriga mörkläggningen av min egen pappas död eller försvinnande? Kan jag tolka ditt svar att du anser att det är rätt åt mig att jag dessutom ska tvingas betala för att få ta del av handlingar gällande att svenska staten uppsåtligt valt att mörklägga all sanning om vad min pappa råkade ut för som bidrog till att svenska staten, det vill säga bland annat du, förbjuder mig att få begrava honom? Kan jag tolka ditt svar att du gladeligen fortsätter mörkläggningen av Estonia-händelsen likväl som mörkläggningen av svensk statsskick, styrelseskick, Åsa? Alltså jag blir uppriktigt sagt förbannad. För när jag pratar med åklagarna så låtsas de att de inte hör vad jag säger. För de vågar inte göra något. Ingen av dem vågar opponera sig. Hade hela svenska rättssystemet haft kurage så hade hon lyft på sina ärslen och sagt att nu får det vara nog, nu räcker det. Men det gör de inte. De sitter och fortsätter mörkläggningen av svensk statsskick, av svensk styrelseskick och av Estonia-händelsen utan att blinka med ögonen. Vad är det här för människor som arbetar inom statsapparaten? Och vad är det för människor som arbetar inom vårt rättssystem? Har inte rättssystemet ens mod att opponera sig utan bara göra som regeringen säger åt dem att göra? Det är så fruktansvärt beklämmande. Hade rättssystemet lyft på ärslet och opponerat sig och tagit med hela journalistkåren så hade de kunnat gjort något för 200 år sedan, för 100 år sedan, för 50 år sedan, för 30 år sedan, för 20 år sedan, för 10 år sedan, för 5 år sedan, nu. Men ingen gör någonting. Hur är det möjligt? Ja, vilken avslutning här på fredagen det blev. Men jag blir så förbannad. Det här handlar om är ju att det ska upp i domstol. Alla brottsliga gärningar, oavsett vem som har begått brotten, ska upp i domstol. Och ingen ska ha åtalsimmunitet. Begår man brott så ska man åtalas för de brott man begår. Så ett...
en rättsstat ska fungera. Man ska inte välja ut individer som får göra vad fasen de vill och sen är de åtalsimmuna. Då är det ju ingen rättsstat. Och det är det jag menar. Jag sa ju det från början att ur hålen från Estonia kommer sanningen om landet Sverige välla ut. Och nu väller det ut genom mig för jag har ju bevis på allting jag säger. Men nu är det ju så att jag får ju inte få upp det i domstol för svenska staten vet ju att jag vinner. Eftersom jag har bevisen och därför får ju inte det här komma upp i domstol. Och det var därför jag inte heller fick stämma svenska staten för då hade jag vunnit. Så illa ställt är det tyvärr. Och det enda som finns är ju att staten Sverige faller. Alltså hela Sverige måste, våra grundvalar måste totalt falla. För så här kan inte ett land skötas. Nu tar vi helg. Och så ska jag ta mig en bulle och lugna ner mig. Ha det så bra så hörs vi nästa vecka. Hej då!